Hallå, hallå. Hallå, tjena. Hur är läget? Bara bra. Bara bra. Nu låter det som Stockholm. Jajamän. Ja. Vi bryter på allt här. Hörru, här är Ford som gäller, va? Jajamän. Du hade en bil i en annan lokal, va? Jajamän. Så vi börjar titta på den då. Ja. Jäklar vad ball. Den här är ju då den rätta designen på den här bilen som heter då Capri 3100. Alltså jag kände att jag ville tävla och då från början så tänkte jag skulle köra rally. Kompisen gjorde ju det. Sen så pratade jag med någon annan och så sa han, men du ska ju inte köra rally, tyckte han. Nej, du ska köra historiskt. Och då hade han ju byggt den här bilen då, sån här GKs Ullareds sponsrade jättefräcka bilen. Så då sa han att det är klart du ska köra banracing. Sa Bo-Göran. Och så ska du köpa min bil, sa han. Hade ju drivlina och så, men ingen motor när jag köpte den. Och då tyckte jag att det var ju en riktig tävlingsbil, för den hade ju siffror och den hade reklam och allting och den såg ju så fräck ut. Så. Alltså, det var ingen tävlingsbil direkt, det var en vanlig vägbil som var byggd helt efter SM-vinnaren 73. Det var Bo Brasta som körde den då. Och då var den så här gulblå lackerad men hade andra skärmbreddar och så det var en RS 2600. Och den började jag att köra med och konvertera till en V6-motor då. Annan drivlina och allting sånt och byggde om den. Och sen så började jag köra med den. De hade precis börjat då med det här med historisk racing. Och köra lite. Och standard ny kallade de den här klassen då. Och den var ju från 65 till 72. Och Bo-Göran som jag köpte den här bilen av. Tillsammans med en annan som heter Martin Rasmusson nerifrån Kvidinge och hans bror. Och sen så var det den ena. Alltså, det var ju inte det att man kunde stå över någon helg. Man kunde inte säga, nej jag kan inte den helgen för jag ska göra någonting annat om det var tävling då. För då var grupptrycket så starkt så att nej. Och det var ju samma där liksom, hade man problem så hjälptes man ju åt och fixa. Så att det var en jävla rolig tid den i början när vi började tävla. Ja, jag har ju som sagt hållit på att tävla med det här historisk racing i över 20 år snart. Men så var vi i Falkenberg för 2 år sedan nu. Då på baksidan i Falkenberg där, om man känner till det så är det ett S på baksidan där och sen går det ut på Nettan Valley där och där ut på utgången där så hände någonting för då visste jag inte vad det var för någonting utan det bara sladdade till och jag lyckades häva sladden, kom ut på vägen igen men då hade bilen stannat så jag stod till vänster upp för backen och står där och bilen har ju surat igen så jag står och försöker få igång den, full gas och full broms för bilen börjar rulla. Står väl där kanske i 20 sekunder eller någonting sånt ish. Och då låg jag ju 5 ungefär när det hände. Så det var ju många bilar som for om mig och det kändes ju. Det ryckte i bilen och tänkte nu är det någon som kör på mig tänkte jag. Man satt där och den gick ju inte igång och sen bara small till. Så då kommer där en kille, en dansk kille, han kör mig rätt i baken. Så hela bilen blir 1 meter kortare och deformerar hela bottenplattan och alltihopa. Så vad ska man göra? Ska man liksom efter så många år hållit på och tävlat och tycker det är skoj och så kändes det som ett stort avbräck att behöva sluta sin karriär så då tänkte jag att då får vi bygga en ny bil och haft en bil som jag köpte av en kompis för 20 år sedan som har stått under en presenning i 10 år nu och började fundera lite grann på om det kan vara någonting. För den köpte jag ju i stort sett för att det var 2 bra framskärmar. Så att den skulle användas och byggas tävlingsbil, det tror jag inte jag tänkte själv riktigt. Men den var jätterostig, det var den. Men av den anledningen så köpte vi plåtdelar. Nu har vi gått igenom allting och i stort sett haft i sönder nästan varenda skarv. Där är plåtskarv under till och överallt. Och svetsat ihop den igen, nya bottenplattor och A-stolpar och tröskellådor ut och invändigt. Så att, och sen det sista var ju då taket och det hade vi en plåtslagare. Det var blästrat på insidan för det var jätterostigt på insidan. Det hade ju varit vinyltak så det var ju på utsidan var det inga konstigheter men insidan var det ju alldeles hemskt. Så jag hade en plåtslagare, han var här en fredagkväll i 3 timmar och vi försökte rikta taket och nej, han sa det. Inte ens han tyckte att han klarade av det så gick vi här och sneglade på den gamla bilen och tänkte ja, där är ju ett tak på den ju. Så någon helg här så tog vi väl ett jävla tag och plockade loss taket och tog in det här och renskade. Och sen, så då blev det ju bytt tak också på den så att åtminstone taket är ju från den gamla bilen i alla fall. Så. Jag har sen dörrar och huvud och sånt i och för sig också men
Man kan se det lite som så att då har vi lärt oss det. Ja, det var intressant att byta tag. Ja, det har jag aldrig gjort innan liksom. Så det är väl lite det allting handlar om. Att vi måste liksom våga ta tag i det och lära oss. Ja, precis. Ja, för som sagt då, jag köpte ju en färdig bil från början. Så nu har vi ju byggt en bil själva kan man ju säga, helt och hållet. Och det är inspirerande faktiskt. Men som jag säger, uppstartssträckan blir betydligt längre när utgångsobjektet är lite så här halvraddigt. Nej, liksom. Så jag menar, att hamna i ett sånt här läge som vi är i nu, vi hade ju börjat här om vi hade haft en bil som var nice. Liksom. Men nu vet vi också lite vad vi har för utgångsobjekt nu när vi väl står här liksom, med en nice kaross. Det hade ju varit tråkigare om vi hade stått med vad vi trodde skulle vara en komplett färdig kaross som visar sig kanske vara lika dålig under skinnet liksom, som denna var. Så det här känner jag är rätt val att vi har tagit, att lägga nästan 1,5 år på att få vad vi vill ha när det gäller karossmässigt. Liksom. Fast att det var mycket rostlagningsarbete så känns det ändå som att vi har fan vänt ut och in på varenda jävla plåt i bilen och svetsat ihop det. Så jag menar, man vet ju, man känner ju till varenda svets menar jag. Så att, Alltså det här kittet, det är ju någon form av, i och med att det kommer från England, så är det ju ett Broadspeed kit, vad vi vill tycka att det ska åtminstone efterlikna. Och Broadspeed var ju vad ska man säga, ett företag eller ett team som byggde, inte fabriksbilar, men de byggde ut bilar och tävlade med. Och då hade de lite bredare sidokjolar och lite högre vinge. Om man jämför med sen fabriksbilarna som byggde nere i Köln. Så de skiljer sig lite mot ren fabriksbil. Så. Den här plasten vi har köpt i England är väl si och så med passformen och så. Men det är kanske så, jag vet inte. Jag har aldrig köpt såna här bredare innan. Liksom denna profilen här, alltså den är ju inte lika, alltså det är inte lönt att gå dit och titta bara för den är inte samma. Så nu har vi stått och korrigerat, lyft upp den kanten lite grann för den ska tangera bättre med den. För den var längre ner innan här. Alltså man blir ju nördig på det viset lite grann. Och frågan är ju hur mycket ska man göra liksom? Ja, man måste ju hela tiden typ intala sig själv. Det är en tävlingsbil. Det är en tävlingsbil. Ja. Det är en tävlingsbil. Det är en tävlingsbil. Ingen utställningsbil. Nej. Men samtidigt är det historisk racing också. Jag menar, det ska representeras på vad jag vill åtminstone tycka är ett föredömligt vis. Och jag menar, när man ser till vad andrahandsvärdet på sådana här bilar ligger på, då förväntar jag mig att hade jag varit köpare så vill jag ändå att det ska se lite okej ut. Liksom, så. De byggde ju de här skärmbreddarna bara på grund av dels den stora motorn, då, den Cosworth-motorn. Men som med viktfördelningen så flyttade de ju kylarna bak här. Och då lär de ha sagt att det var någon Citroën-kylare de tog och knäckte. De knäckte den så den satt ungefär i hjulets riktning där. Och så en på varje sida. Drivlinan är ju intakt. Med tanke på att när det smällde så knäckte han av ena stötdämparen. Egentligen så gav sig rätt grejer. Så jag tror det var vänstra nedre fårlingsstaget som gav sig. Vilket gjorde att bakaxeln tog ingen skada utan den bara vek sig ner. Nej precis, den vek sig sidan. Så. Precis. Hade inte stötdämparen gått av, då hade den nog gett sig i axelröret tror jag. Och sen så har vi ju inte en hel kardan utan vi har ju en delad ledad kardan. Så den följde ju mest bara med. Ja, växellådan klarade sig, vilket var skönt. Det var ett litet öra bara som sprack, men det såg vi först sen när vi rev ner det så att säga, så det hade inte släppt eller någonting. Så den klarar ju sig rent mekaniskt väldigt bra. Och sen är det ju också fördelaktigt när vi väl då bygger som vi säger en helt ny bil. Nu kan vi ju bygga den precis så som vi vill. Så vi har ju till exempel flyttat in utgångarna till torkararmarna. Och det är något som är någorlunda signifikativt med just en fabriksbil. Och det var egentligen ingenting vi visste om varför de gjorde så, utan det ser ju mest fräckt ut. Det skulle gärna se ut som en fabriksbil. Precis. Men när vi väl står och håller på med det så förstår vi varför. För torkarmotorn från 1973, den väger ju rätt mycket. Liksom. Den är ju en tung bit. Den sitter ute i vänstra sidan där föraren också sitter. Men för att få till det med torkararmarna centrerade i mitten så behöver man flytta med sig motorn. Och då, när man väl stod där så kom man in till insikt att vi har precis flyttat den tunga vikten mer mot centrum. Så det är sådana små grejer också som gör att det blir lite mer roligt. Och när ska den här vara klar då, har du tänkt? Jag hoppas den blir klar åtminstone så vi kan köra sista tävlingen i Falkenberg. Och göra en shakedown där kanske, jag vet inte. Vi får se. Så det här är faktiskt resultatet av ett projektarbete på gymnasiet. Det var skitsmidigt för vi fick lägga skoltid då på våra projekt. Och att genom att få igenom det här projektet så innebar det att jag kunde stå en dag i veckan på skoltid och jobba på bil. Liksom. Så det passar rätt bra. Den har ägts sedan 2008, köpte vi den.
Och då köptes den som färdig kaross. Den var breddad och lackerad. Det enda vi gjorde det var att bygga tävlingsbil av den enligt den homologeringen som vi följde. Då. Så bilen är ursprungligen byggd i Danmark och sedan köpt av Rolf Haraldsson i Gislaved. Och sen senare då såld vidare till oss. Där vi då har byggt vidare på det. Och det är ju faktiskt en extremt kul grej. Det är att vi har haft lite karosser genom åren. Och då när vi skulle börja bygga farsans bil så köpte vi på oss ytterligare en kaross. Vi tänkte det kan vara bra att ha. Nu tar vi ju den karossen som har stått här i 15 år. Behöver vi ju liksom fylla den platsen med något annat istället. Och då köpte vi den, men så kom vi fram till att det blev nog ingenting av den karossen. Nu tar den mest bara plats. Vi måste göra oss av med den. Och då är det en dansk som kontaktar mig och säger att den karossen är jag intresserad av, den ska jag köpa. Och by the way, så börjar han väl snacka gött där då och säga att jag har ju byggt en Capri innan, och så skickar han lite bilder. Så sa jag, den bilen lär du få se om du kommer och hämtar den. Den står i mitt garage. Så då blev han ju helt såld. Det var det ju liksom ingen snack. Då skulle han ju komma hit oavsett. Sen om man tog den karossen inte. Det var ville se sin gamla bil. Ja, visst. Han la 2,5 minuter på att kolla på den gamla karossen där det står. Sen sket han det. Sen ville han komma in här och kolla på sin gamla bil istället. Man kallade ju dem Europas svar på Mustangen. De kom ju precis efter. 65 kom Mustangen, de här kom 69. Men det skulle vara en enklare Svensson sportbil liksom, som alla kunde mer eller mindre ha råd att köra med. Alla man möter på ett eller annat vis där man kommer in på det här samtalsämnet, där man håller på med Capri och så vidare, som då är äldre än en. De har alltid en relation till just Capri. Ja, det har jag haft. Ja, det har min pappa haft. Ja, det var min första bil och så vidare och så vidare. Så det är ändå rätt kul. Det är ändå en väldigt känd bil i Sverige. Många har liksom någon form av relation till det. Ja. Men det här är en annan typ av skärmbreddning? Det här är den här bulbredningen, eller vad man ska kalla den för. Exakt, det är vad man kallar den tidigare generationens breddning. Om man skulle hitta ett par BBS E55 eller E50 då, som de körde väl inte med det på tidigt 70-tal i och för sig, och det kommer sen senare på slutet 70, början 80. Och då är de just magnesium. Hitta ett par sådana fälgar är ju för det första nästan dyrare än att köpa nya, på grund av att det finns något form av sentimentalt värde kring de här äldre samlingsdelarna som det ändå är. Men att tävla aktivt med en sån fälg, det är ju med en viss fara inkluderade. Liksom. De magnesiumfälgarna är ju inte som de en gång var. De är extremt lätta, men de är också liksom porösare i materialet. Så därav så väljer man ju att liksom försöka inrikta sig på nya grejer när man aktivt använder dem också. Det här är ju då alltså min första motor. När vi bromsade den då så var det väl 279 eller? 280 hästar, trippel-Weber, DCNF, en förgasare som man normalt sett kanske, om man ser till var de satt från fabrik. Ferrari, Dino, Maserati. Där snackar vi 42 mm originaltrattar, Weber-trattar. Jättesvåra att få tag på, men det lyckades vi hitta. 6 stycken, så det var bra. Förgasarna är ju också sådär halvsvåra att få tag på. Alla förgasarna vi hittar i USA på västkusten. Tydligen fanns det någon form av era när folk slängde på de här förgasarna på bubblor. Vi köpte alltid dem bara i par, för det var det enda de annonserade ut, för det hade suttit på bubbla. Och många gånger fick vi med bubbla-insug och allt möjligt, länkage och grejer. Sen egenbyggda headers, egenbyggd våtsump, så vi kör ingen torrsump. Så jag har våtsump med bafflar och det fungerar faktiskt skitbra. Det har aldrig oljetrycksproblem. Just den här specifika motorn revs ner efter att tävlas med någon säsong just för att utvärdera den sumpsystemet. Och den har aldrig tuggat lager. Det är en beprövad motor. Den har gått helt oöppnad alla säsonger jag har använt bilen. Så jag har aldrig behövt riva ner den. Det enda jag gör är byter olja, rensar förgasare, byter tändstift, byter någon rotor då och då. Men skottsäker maskin. Originalväxellåda, fyrväxlar. Det är samma som var i Granada och Konsul och de här. Ska vi se om vi kan få igång den här? Vill du höra den? Det är nog den rappaste V6 du har hört idag i varje fall. Tror du den går igång? Nej, allting är ju avhängt på batteri. Men den kommer garanterat gå igång. Den startar alltid. Och du får ju hämta laddaren. Du får hämta laddaren. Du vet, hela Ford-Sverige tittar ju på det nu. Ingen press.
Alltså förvånansvärt nog så är det ju när man väl är på banan och det är race, det är ju inte denna man oftast hör. Alltså när den väl är i racebanekörning liksom, så är den inte den mest högljudda bilen heller. Sen har vi tyvärr alla de här decibelkraven på oss. Så jag tror den håller sig, man vill gärna heller inte att den ska ligga på en för hög nivå. Alltså för nära gränsen, för då hamnar man i massa diskussioner kring det. Utan därav så ligger den lite lägre. Men när man väl står och varmkör den i depån, då tycker alla att det är fräckt. Ännu bättre med rätt motor sen också. Om man tittar på GA-motorn då som är allas dröm som håller på med en Capri. Då är det ju just den här Cosworth utvecklade 3, i vissa fall 4 liters V6 med 24 ventilstoppar, mekaniskt insprut. Nu varvade vi lite under 7 här. Den varvar 9 och lämnar ungefär 450-500 hästar. Så då snackar vi 7. Riktigt 7 alltså. Ja, det ryter både från motorn och i avgasröret. Nej, det är en skönt ljud. Ja, det här är jätteballt och vilket ljud. Hör du vilka fantastiska bilar? Jajamän. Men vi hinner tyvärr inte mer idag. Robert, jag vet att du har 2 andra härliga projekt här i garaget. Så jag gör så att jag släpper ett extra materialklipp på måndag när vi tittar på dina andra bilar. Och sen om det blir några tävlingar i år så ska jag följa upp det här bygget för att se hur det har gått för er. Du, vi säger på återseende. Detsamma. Tack Hej, så hej, mycket. hej, hej, tack.